Så tidigt som möjligt ifrån grenröret så vill man ha katalysatorn, för det är viktigt att den blir varm så fort som möjligt när man har trycker på knappen och startar bilen. Ofta är det en keramisk bärare som har väldigt högt mottryck, men i våran värld när vi bygger bilar och prestanda bilar framförallt, om man vill ha lite mera effekt, då har man en metallisk katalysator som flödar lite bättre. I det här fallet så bygger man på katalysatorerna så tidigt som möjligt direkt efter grenrör. Och det gäller att ha en stor area, man får så bra flöde som möjligt, och sen är den väldigt hårt laddad med ädelmetaller. Det är rhodium och platina som gör att reningen blir så effektiv som möjligt. Till det så har vi utvecklat en isolerteknik där man kapslar in, det är egentligen värmeisolering, så man kapslar värmen inåt och strålningsvärmen blir lägre så att säga, så att man inte smälter upp karosseridelar och annat nu när man höjer effekten i bilarna också. Det finns väldigt mycket effekt att hämta i en katalysator som flödar bättre, alltså ger lägre mottryck än en keramisk katalysator. Eftersom vi jobbar mycket med motorsport och tuning och vi har väldigt mycket racerbilar på lyft, så då är det viktigt att ta fram rätt produkt till rätt kund och de krav som man önskar. I det här fallet så har vi en race-katalysator som flödar mycket bättre än original och minskar mottrycket, och så, på så vis så höjer man prestanda. Det roliga i det här också det är att bilen låter mer med en katalysator som flödar mer. Och det kommer ni höra när vi startar bilen sen. Självklart så använder vi rotgas när vi svetsar våra främre rör, så att vi får en perfekt svets som till och med kanske i många fall blir bättre än originallagarsystemet som satt på bilen. Och självklart så använder vi rostfria material som är gjorda för höga temperaturer och tål vibrationer och såna här grejer, så att inte avgassystemet spricker och går sönder med tiden. Och det här var kort om katalysatorer. Har du fler frågor får du gå in på Ferritas hemsida och kika, eller ställa en fråga på mail eller skicka någonting på Facebook, så ska vi svara på dina frågor. Jag kunde inte stå kvar!